Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog. Ja, då ska ni vara hjärtligt välkomna igen till Glimt Sports sporteftermiddag. Och vi har fått en gäst här igen och nu ska vi prata motor och då ska vi prata med en legend, Bror Danielsson, välkommen. Tack så mycket. Året som har varit här med motorsporten, vad säger du? Ja, det var spännande. Som alltid faktiskt. Och uppåt. Så att vi fick ju en världsmästare, Otto Tännak, som har gjort ett fantastiskt år, bland annat. Så rally har kommit för oss annat. Det vet vi. Och nu är det lite nytt reglement på gång framöver med hybrid. Och det är ju samma som el och bensin kan man säga. Mm. Vi återkommer till det lite grann, men vi tittar tillbaka där till januari-februari. Vi var uppe, du och jag, och träffade Pontus Tideman där på Dömle herrgård inför Svenska rallyt. Och vad säger du om rallyt som var i år? Det är ju lite höjdpunkt ändå för värmlänningarna. Ja, det är väl det största vi har. Ja. Absolut det största. Ja, vad säger du om rallyt som var? Ja, det var jättebra rally. Det var bra väder och bra vägar och isigt och bra. Så vi kan ju hoppas att det blir vinter nu så vi får ett likadant. Och mycket folk naturligtvis. Och hela världen här och tittar på Värmland. Så det för mig då som gammal legend som du säger är det fantastiskt som man går sen jag började då. I slutet på 60-talet och har bara gått mer och mer och mer. Mm. VM-rally, men sen så har vi ju bra värmlänningar i rallycross också. Vi hade VM-tävling där också. Ja. Värmland är stor i motorsport. Ja, jättestora. Johan Kristoffersson, nu igen, gjorde fantastiskt bra i VTCC förra helgen. Och det är kanon. Han var 22 och körde upp sig till en tredje plats. Och det är nog få som kommer att slå det, tror jag. Mm. När säsongen är slut så här i rally som man har varit nu en vecka. Och, eller det började egentligen tidigare, någon typ av silly season vart man ska köra och så där. Men sen pratas det om att märken kommer in, märken drar sig ur och så där. Vad säger du runt den biten? Ja, det har ju alltid varit så egentligen, men nu är det väl lite just det här med el och hybrid som har blivit att det är på gång då, va? Och ja, vi som håller på med det vet att det är inte bara att ställa om det här ifrån ett år till ett annat. Det är en lång produktion för att få igång en rallybil. Mm, mm. Så det är nog en av anledningarna då. Sen tror jag, som jag har fått indikation på, att det kommer kanske bli mer märken när det här nya idén kommer 2022 med hybrid. Mm. Och det blir nog säkert samma i rallycross, men det är inte klart när det kommer här riktigt. Det är ju stora mästare här som en stor mästare eller flera som byter stall nu då, eller försvinner stall här som vi har följt några år. Ja, verkligen. Hyundai kommer ju att bli fantastiskt starkt i år då. Med Ogier, Terneuville som och de vann ju märkes-VM. Och nu, det sista jag läste faktiskt nu på förmiddagen, kommer de förmodligen att köra ett sånt här pilotteam som man hade förut då. Så förmodligen blir det två bilar till. Och det är ju kul då, för det är ju en norrman, Mikkelsson, som är mycket högt hållen, som förmodligen kommer in där. Mm. Värmländska förare då, som har gjort bra under året, förutom de vi har nämnt? Ja, vi har ju våran Pontus, som vi alla hoppas på. Och som du vet, jag har försökt att puffa väldigt mycket för. Han har ju visat en hel del i år att han är ganska säker och det är väl nummer ett man tittar på som chef. Sen är det ju så att man måste ha rutin, speciellt på rallyna och bilfabrikanten alltså. Känna hela teamet och det tar sin tid att köra in sig. Så jag hoppas ju han får till en styrning igen med Ford då, som han har ju varit nu då trogen. Mm, han har ju varit uppe och kört i VRC 1 nu ett tag här och tidigare har han också kört i VRC. Han har ju kört i bägge klasserna, men det är ju en kostnadsfråga det här. Han blir ju världsmästare i andra klassen. Ja. Ja. Så nu är det ju det steget som ska till då, men det är ett stort steg. Dels körmässigt, men speciellt rutinmässigt. Och det är ju skillnad på hastighet på de här bilarna. Så det är ju samma med noter. De
måste ha en kartläsare som kan trimma in dig så du kan ta in noterna som vi säger. För man har ju inte direkt någon lång tid på sig att fundera på när kartläsaren säger en sak så kommer nästa böj direkt efter. Så det är en lång väg att gå. Om vi skulle köra två stycken bredvid varandra, en likvärdig chaufför, om vi säger, vad mycket skiljer det på dem i fart? På VRC 1 och 2? Alltså VRC 1 och VRC 2, det skiljer ju, det ser jag ju bara titta på tiderna. Det skiljer ju mycket. Och det är ju inte bara motoreffekten utan det är ju downforce då, som trycker ner bilen och alltihopa med vingar som ni ser. Och den här biten som inte så många förstår. Vi har Collins Crest till exempel som jag var ute med några stycken på i år. Och där har de ju speaker och det är ju jättemycket folk så det fick ju ta på mig och ropa upp mig. Så sen ställer han frågan så här, vad kommer det sig att VRC5-bilarna flyger längre än värstingbilarna? För de går ju snabbare. Och för mig är det ganska enkelt, det är bara för att vingarna trycker ner bilen så den flyger inte lika långt. Så den som har flugit längst är med en R5a då. Det är mycket sånt som har hänt också, den sugs fast i marken. Det är ju att få ner allting i marken, för hästkrafterna finns där ju, men det gäller ju att få att greppa och inte flyga. Det vinner man ingen tid brukar jag säga. Det driver inte hela tiden då. Vi har ju ett VM-rally här om någon månad här. Vad tänker du där? Du var inne på och kände på ett förut. Spännande. Det blir jättespännande. Jag tror det blir fantastiskt, svenska rallyt. Jag bara hoppas att vädergudarna är med oss. Och jag skulle inte förvåna mig då om Hyundai tar VM både förare och märke. För det har ju den här Treville som har varit jättebra. Och nu har de här Orsier. Så det är ett fantastiskt, det är välladdat, det. Välladdat mycket och även Toyota då. Så, och där har de ju nya killen nu då, typ Rovan Perry som bara 19 år och får sätta sig i en värstingbil. Det kommer att bli när han är den först yngste junioren, han blir juniormästare i R5 förra året. Det är ingen som har blivit i den åldern och nu är han 19 år och kommer upp i värstingklassen. Så han siktar säkert på att bli den yngsta VM i VRC också. Vi har ju sett i Formel 1 att det kommer såna unga killar, men det kommer att komma mer unga killar tror du i rallyt också? Jo, men det är ju så. Det är det för att de har bättre reaktioner och så här? Det handlar om erfarenhet då? Det går inte att jämföra hur mycket det gör, men om vi tar en sån kille som Rovan Perre, hans pappa var ju jätteduktig att köra själv. Och han har ju suttit i en bil sedan han i princip var 10 år och kört på iser och allting. Så han har ju lärt sig, han har gått den långa vägen. Och jag träffade Kalle Rovan Perry i Spanien för 3 år sedan. Och då sa jag, vad kommer det sig att du är här då? Och pappa var ju också med. Vi sprang ihop på en hiss. Och då säger han, vi är här och gör träning. Så redan då var han och körde träningen i Spanien. Körde eller åkte med. Det är VM-rallyt vi har på gång här. Pontus Tideman, det ska ju egentligen han svara på själv. Men vad tror du han hamnar i för någon bil? VM-rallyt. Vad jag tror så hamnar han i en Ford igen då. Mm. För det är väl där han har, dels känner de till Pontus och han känner till teamet. Och det är väl bara att hoppas han får fram pengar som går åt. Det är ju en sponsor som behövs naturligtvis. För bil kommer han ju att få om han har nog med pengar med sig. Mm. I övrigt då, vad förväntar du dig eller vad hoppas du på annars under 2020? Din egen backtävling i år är väl kul i alla fall. Det är en annan nivå på ett. Ja, det är en helt annan nivå. Men det är ju så, kan du köra bil så åker det mesta då. Och jag har ju kört 5 stycken i år då, sådana här tävlingar och det är jättekul faktiskt. Det är fantastiskt i min ålder att få bli uppringd och fråga om man kommer och så där vidare. Så vad ser du på motorsporten generellt då? Bilsporten, lever den gott eller? Ja, den lever gott. Det är bara att det är ju väldigt mycket pengar i det, men det har det alltid varit. Det är bara att det stiger och stiger hela tiden. Det är ju som en vanlig bil också. Den blir ju inte billigare. De stiger ju hela tiden. Så, men sporten är ju liksom helt säker på, publikmässigt kan vi ju se. Vi bara tar rallycrossen i Höljes, 50 000 pers.
vem kan jämföra sig? Det känns ökar lite varje år. Där. Ja, det gör det. Fyllt, men... Och jag tror inte det har stagnerat fortfarande. Vad tycker du själv var roligast på rallycross eller rally? Och se på menar du? Ja. Nej, men det går inte att jämföra riktigt, men båda två är kul. Men när jag körde då körde jag ju både och. Ena gång helgen satt man i en rallycrossbil och nästa i en rallybil. Och kanske i Portugal eller England eller vart som helst. Och det hörde ihop på den tiden. Och det gjorde fortfarande. Det är ju mer sida vid sida. Så är... Ja, det gäller att vara lite tuff mot varandra. Men det är kul. Det är fantastisk publiksport. Bror Danielsson, rallylegend. Stort lycka till 2020. Ja, tack för det. Och till er andra här, ni fortsätter att följa Glimt TV på sociala medier, Instagram, Facebook och som jag brukar säga här så besök gärna vår Play-kanal Glimt.tv. Fredag kväll passar utmärkt efter Idol eller Talang. Lördag förmiddag innan Melodikrysset. Det funkar när som helst 24 timmar om dygnet. Glimt.tv. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog.